tänkte vi skulle backa bandet först och prata lite om VM. Vad du först minns när du tänker tillbaka? Ja, så det var mitt första gången jag fick vara med i A-landslaget, så att det var ju nära att få förfrågan och få vara med och spela VM, och var ganska surt där direkt efter vi hade åkt ut med LA mot Vegas i första rundan, men det var ju som lite nytändning att komma hem och dra på sig landslagströjan och spela VM, och det var ju väldigt nyttigt för mig för att lära känna många andra svenska spelare också som jag inte har träffat innan. Känna på A-landslagshockeyn var såklart bra för både självförtroende att få upp det igen efter att man gått ut mot Vegas. Så att det var ju det var bara positiva grejer, ska jag säga. Och vi gjorde en grymt bra turnering också, och för min egen del tycker jag att det gick väldigt bra också. Så att det var bara nyttigt att få vara med där, och det var bland de roligaste grejerna jag gjort i mitt liv, så att det var förhoppningsvis så får man chansen igen en gång. Hur var guldyran och kungsarna, hela den biten? Ja, det var ju det liksom, man gick runt där i Danmark och tänkte på att man ville ha det där guldet så man kunde få komma hem och vara världsmästare, och hört alla grejer om kungsarna och sånt där, och hur mycket folk det är där som är där och stötta en. Så att det var ju bara sjukt att vi vann, och man fick uppleva allt det där som man hade drömt om. Så att det var grymt häftigt. Det är ju möjlighet att vinna tredje gången i rad i år också. Man får ju se vad som händer, men det är klart att det kan bli en chans att få dyka upp där i år igen. Ja, exakt. Ja, förhoppningsvis så vill de ha med en, så är det klart man vill ställa upp. Speciellt efter, det var mitt första gång jag fick vara med nu i förra säsongen, och det var ju som jag sa bland de roligaste grejerna jag gjort av mitt liv. Så att det är såklart att får man chansen igen, och skulle det vara sjukt roligt, och som sagt gå för tredje raka guldet, och hade varit mitt andra raka också, så att det är få förunnat, så att det hade varit jävligt grymt. Hur trivs det här då, i Hermosa Beach? Det trivs bra. Bodde i Manhattan Beach förra året, flyttade till Hermosa nu i år inför den här säsongen. Trivs väl lite bättre här. Lite mer saker att göra runt omkring den här stranden, och lite fler gubbar i lag som bor här omkring också. Så att jag trivs väldigt bra, och det är grymt fint och nära till träningen och allt sånt. Så att det är bara bra grejer. Har du tre LA-tips till alla svenskar som dyker upp här på semester? Ja, det finns väl. Det är ju de här klassiska tipsen. Hollywood vill ju alla se, och det är väl något man måste se om man kommer hit också. Sen finns det mycket sport du kan gå och kolla på. Både hockey, basket, amerikansk fotboll, baseball. Det beror på vilken tid på året du är här, men finns mycket sport att kolla på. Och sen tredje grejen får jag väl säga, jag skulle säga åka till Malibu för de som inte har varit där. Det är jäkligt fint och en häftig upplevelse för folk som inte har varit där. Har du lärt dig surfa än? Har jag inte gjort. Jag har inte badat sedan förra sommaren, tror jag. Sen var här. Så att, jag brukar bada någon gång på försäsongen när man kommer hit, men det blev inget i år. Så att jag har inte varit nere där någonting sedan på över ett år, så att jag håller mig uppe. När börjar det bli dags för din del och på allvar se över framtiden och diskutera sånt med tanke på att ha utgående kontrakt? Ja, det börjar väl närma sig i alla fall. Brukar ju vara, det är olika från spelare till spelare när de brukar signa folk, men det är väl, det börjar ju närma sig i alla fall. Försöker inte tänka allt för mycket på det. Försöker mest fokusera på säsongen nu och på matcherna som kommer. Spela mitt spel, och förhoppningsvis så kan det gynna sig att få ett nytt kontrakt här i LA och bygga för framtiden. Men det är klart, man vill vara kvar här så länge som möjligt. Trivs grymt bra i organisationen.